Vad vet du om Sanktan? Jag vet att det är en fotbollsturnering. Vad tycker du om Sanktan? Jag tycker att det verkar som om någonting ganska kul. Ja, jag gillar ju fotboll. Kör i ett lag. Jag har själv spelat den. Hur många gånger har du spelat i Sanktan? Jag spelade från när jag var 5 år till 14, 13 år. Förra året spelade jag Farsta 96. Det var ju kul.